här är min andra video. Men idag ska jag göra min slime-kollektion. Därför jag har sett på andra så många YouTuber som gör så, och det ser så roligt ut som nu vänder jag. Förlåt, men jag måste göra så här. Så, oj, vad händer nu? Så, här ser ni bara mitt fula bord. Här. Så vi börjar med den här, den heter King. Det här var den jag fixade i förra videon. Den är ganska bra. Den är stretchy. Oj, nu gick det av, men den är ganska stretchy. Den pokar bra och ja. Så lägger vi i den. Och så jag sa den heter King. Eller? Ja, King. Nu tar vi Lemon. Det heter Lemon därför Leon har, det är min storebror. Gå in och följ Leon. Han heter Creeper Gamer. Den här är ganska bra. En av mina favoritslimer. Nu lägger vi den. Den heter Lemon. Den här heter... vad heter det? Oj, var detta min bra slime? Ja, det var det. Det här är min bästa slime. Oj, vad bra den här är. Men den är bra. Det här är en av mina favoritslimer. Oj. Den här är lite kletig. Jag lägger den där borta. Så tar vi Black heter den. Här slimen. Den är svart. Den har typ alltså små vita stenar i sig. Det här är inte en av mina favoritslimer. Men nu tar vi nästa. Och den här heter Felix. Därför jag tänkte, kan väl heta Felix. Det får kolla. Där står Felix. Inte längst. Ja, men ja. Det här är inte heller några av mina favoritslimer. Men det är i alla fall ett slime. Och den här kommer jag inte visa så mycket. Därför jag gillar den inte så mycket. Så har vi den här slimen. Den heter... Fanta. Jag vet inte var jag fick ordet ifrån Fanta. Det kanske var därför jag hade en Fanta-burk här. Ja, där. Ja, men... Och den... Jag ska bara sätta på locket på den här. Där. Som inte den torkar. Den torkar inte så snabbt, men ja. Nu tar vi ett jiggly slime. Oj. Här ser det. Det är faktiskt jiggly. Det är ett av mina favoritslime. Eller inte favor, men ja, ett slime. Oj. Oj. Nu kommer ett väldigt stort slime. Ups. Det ser så här. Det är ganska bra. Ja. Så nu tar vi nästa slime. Jag har ett slime kvar efter det här. Det här är inte... Det här sen trodde jag var gjort av... Eller det kändes som det var gjort av ansiktsmask först. Men sen har det blivit lite hårdare. Och alla de här slimen är gjord av... Vad heter det? Pandurolim. Nu tar vi ett av mina bästa slimer. Ganska bra. Eller inte ett av mina bästa, men ett bra slime tycker jag. Men det var det
sig denna videon som hej då!